I den här videon så ska vi gå igenom hur man kan ladda ner data från Twitter. Och det finns många olika sätt att göra detta på och jag kommer visa en metod här som är ganska enkel att använda. Vad man behöver är ett Twitter-konto såklart och så behöver man också ett Google-konto. Vi ska använda oss av en tjänst som heter Tags. Och man kommer till den på den här länken. Och när man kommer hit så klickar man Tags version 6.1. Det är den mest enkla att använda. Och om man då är inloggad på med sitt Google-konto så kan man ta och kopiera ett sånt här dokument till sin Google Documents. Och då skapas ett nytt sånt här kalkylark. Och från detta kalkylarket så kan man sedan koppla ihop detta med sitt Twitter-konto. Och man låter detta ta och komma igång här lite. Och snart får man upp en meny här som heter Tags. Ibland kan det ta lite tid här. Och så väljer man Setup Twitter Access. Det är så här som vi kopplar ihop det här arket med Twitter. Och då säger den att vi behöver behörighet. Och då så måste man ange att man vill ge behörighet från sitt Google-konto att koppla sig till den här appen. Och den kommer att vilja hämta lite saker. Och så väljer vi att vi ska tillåta detta. Och då kommer det upp en ny ruta som sedan ska auktorisera oss mot Twitter. Och vi kan köra Easy Setup här. Och då kommer man återigen till en ny sån här. Det här är lite krångligt, men vi väljer Sign in with Twitter. Och Authorize app. Då har vi från andra sidan, så att säga från Twitters sida, också auktoriserat den här appen. Så kan vi gå tillbaka till det här fönstret som vi har här då. Och så kan vi fylla i en sökterm och det kan vara en hashtag och det kan vara lite olika saker. Det finns en del mer avancerade sökmotorer här, men vi kan ta SVPoll eftersom den är ganska populär. Och sedan går vi in på Tags-menyn här och så säger vi åt den här Run Now. Och då så, om allting går som det ska, så kommer den här köra i bakgrunden. Och resultaten ser man här nere på nästa flik som heter Archive. Och om vi klickar här så har det inte hänt någonting än. Men det står här att den kör skriptet. Och man får vänta lite. Man kan gå fram och tillbaka här tror jag. Och så, nu har det börjat komma här. Och här ser vi hur det då har kommit ett ID-nummer, from user, arbetarmakt. Här har vi innehållet i tweeten. Här har vi när den är skapad. Här har vi vilken tid den är skapad. Geokoordinaterna och så vidare. En massa information här som vi sedan kan börja analysera med andra program. Men den här videon visar bara hur man skaffar detta. Och härifrån sen så kan man ta och arkiv. Och man kan ladda ner det här som Microsoft Excel, Open Office och så vidare. Och också som andra typer av dataformat. Och om man låter den här stå på i bakgrunden så kan man då låta den här ticka på under en längre tid. Och ni ser redan här att den har samlat in väldigt många Twitter-meddelanden. Det här är ju en väldigt populär hashtag, SVPoll, så vi är redan uppe i nästan 3000. Och det finns givetvis begränsningar med den här varianten, men för våra ändamål på den här kursen så räcker detta en bra bit.